Ja, då är det dags för lite matlagning igen. Och det blev ju då lite tacos. Och tyvärr så blev det ju bara mild här på kryddningen. Det fanns inget annat i butiken. Men däremot så är ju i alla fall den här tacosåsen medium i alla fall. Så man kan ju hoppas att det blir lite mer styrka av det. Och sen så efteråt så måste man ju ha en liten överdos av koffein. Och till maten så, ja, det går ju bra med vanlig julmust, valfritt fabrikat. Och så naturligtvis lite Tex-Mex, ost. Men då är det säkert någon som kommenterar att ja, det ska vara sallad också. Men ja, det glömde jag. Sådär, nu har jag förberett köttfärsen här. Och jag har även fixat till bröden här. Det ska värmas i ugnen i 150 grader. 8-10 minuter stod det på förpackningen. Och så ska det tydligen vara aluminiumfolie runt det, så det har jag förberett lite där. Och ugnen, den är på, alltså den håller på att värmas upp. Det var ju tillbehöret där, tacosåsen. Där kör vi igång. Alltså, som vanligt så kör jag då med rapsolja. Sådär, någonting i den stilen. Den är inte så snabb den här spisen. Sådär, då har ugnen kommit upp i rätt temperatur här. Nu ska jag sätta in denna med bröden i.
Sådär, så är det dags för att fixa till den här också. Köttfärsen med kryddor och det där. Strömmar nu över kryddorna. Så någonting. En deciliter vatten skulle det vara i den också. Och så får man röra runt lite här så att allting blandar sig. Så ska det puttra i ungefär 5 minuter. Någonting sänker jag värmen lite på plattan här så det inte rullkokar. Ser bra ut. Då har brödet kommit ut ur ugnen och köttfärsen är färdig. Så då är det bara till att sätta igång. Så någonting. Så får man ju ha sån här tomatsås också. Tacosås. Så någonting. Jag glömde visa att det ska ju vara ost också på den. Nu har jag tagit över här nu. Så nu är det bara att vika ihop och börja äta.